Jag sitter här med Stable Therapeutics VD, Andreas Girard. Tack för att du tog dig tid för att komma hit. Tack så mycket. Kan du berätta lite kort om din roll som VD och vad ni på Stable Therapeutics gör för någonting? Ja, men precis. Jag har ju varit VD i Stable sen vi egentligen grundade bolaget 2015, eller sen vi spann ut det från universitetet 2014. Och jag tänker, låt mig börja lite där i bakgrunden. Vad var det som gjorde att jag verkligen ville jobba i Stable? Det handlade mycket om att jag hade drivit ett tidigare projekt där vi hade allting som var svårt. Det var en jättelurig marknad, det var en svår IP-situation och det var en produkt som nog troligtvis skulle vara omöjlig att tillverka framgent. Så Stable för mig var liksom, det var enkelheten, det var en kandidat som vi baserade på en befintlig substans, någonting vi skulle kunna driva ganska effektivt framåt. Och det är jag väldigt stolt över att vi har gjort. Sen vi bildade bolag hade vi en idé, vi har gått igenom en första klinisk fas 1-studie, vi har gjort preklinik och nu har vi en fullrekryterad fas 2b-studie. Stable, vi jobbar med kronisk ländryggsmärta och vår vision är att kunna hjälpa alla de patienter som idag inte blir bättre. Man har sjukgymnastik, man har smärtstillande preparat vilka tyvärr bara behandlar symptomen av smärtan men inte den underliggande orsaken. Så vi brukar prata väldigt mycket om att vi är sjukdomsmodifierande, så det betyder alltså att vi fokuserar på orsaken till patientens smärta med målsättningen att göra dem långsiktigt smärtlindrade. Och en annan sak som jag tycker också är väldigt viktigt att prata om när man pratar om just ryggsmärta, så tänkte jag i början på en äldre population, men en typisk patient för oss är mellan 30 och 50 år. Så det är verkligen en arbetande population och det är de små sakerna. Det kan vara att lyfta sina barn, hälsa på en kompis eller kanske ta på sig strumporna på morgonen som är det svåra. Så det verkligen handlar om livskvalitet, men det handlar också såklart om otroliga samhällskostnader för de här patienterna. Men vad gör er behandling unik? Och du var inne på det lite grann där innan, men vilka behov skulle du säga att ni adresserar främst? Nej, men jag skulle säga att det som är den viktiga unika faktorn i Stable är ju att den är sjukdomsmodifierande. Vi fokuserar direkt på de två komponenterna som vi ser som orsakar smärta. Och det är en läckage av inflammatoriska substanser och det är en instabilitet i segmentet. Och det som vi gör är att vi har en signaladministration så man injicerar läkemedlet direkt in i disken där den producerar bindväv. Så man får en ärrvävnadsomvandling av disken, stabiliserar segmentet och eliminerar läckaget. Så att det är själva det unika i behandlingen, att det är en singeladministration som man gör det vid ett tillfälle på sjukhuset och sen kommer man få en permanent långsiktig smärtlindring. Ni har nyligen rekryterat den sista patienten i er pågående fas 2b-studie. Kan du berätta för oss lite mer om den här studien? Ja, men precis. Ja, men först måste jag bara säga att det är ju så fantastiskt roligt att vi har nått den här milstolpen, att vi har rekryterat sista patienten. Det är ju någonting som vi har jobbat med otroligt mycket de senaste 1,5-2 åren. Det har varit en pandemi, det har varit en invasion, det har varit otroligt mycket som har påverkat möjligheterna att rekrytera. Så att, otroligt stolt över att vi nu är vid det tillfället i vår studie. Men det betyder också att vi har tagit bort eller i princip minskat all operationell risk. Vi ser också att om man tittar rent hur vår produkt är konstruerad så är det ju en singeladministration. Så den största risken för biverkningar är ju vid administrationstillfället. Så att den risken minskar också successivt nu genom att studien fortskrider. För att komma till data så, hur ser vägen fram till dess att ni kan presentera topline data för det här tror du? Ja, men precis. Det är ju en av de positiva faktorerna nu med att sista patienten är inne. Att det blir en väldigt tydlig väg framåt. Vi har möjlighet att presentera topline data under Q4 2023. Och det bygger ju då på att varje patient följs efter 1, 3, 6 och 12 månader. Och studien är dubbelblindad så det betyder att varken vi, patienter eller läkare vet om de får aktiv substans eller placebo. Så det betyder att innan sista patienten har gått ur studien så kan man inte berätta om hur resultatet blir. Så därför det kommer komma i Q4 när sista patienten har genomgått sin 12-månadersuppföljning. Men det är också viktigt att komma ihåg här att det är kontinuerligt som vi samlar på oss mer och mer data. Det är ju ett par patienter som har slutfört alla sina uppföljningar och ett par patienter som är mitt i sin uppföljning. Hur ser er affärsplan ut då? Avser ni att ingå i några partnerskap framgent eller? Ja, men precis. Ja, men tittar man på hur Stable byggts upp från början så sa vi alltid att vi ska driva det till vi har visat att det här fungerar i människa. Och det betyder ju fas 2b.
Och för oss så är ett naturligt steg därefter ett partnerskap, att hitta ett samarbete med en intresserad partner. Och det är en aktivitet som vi ökar nu, en aktivitet som vi intensifierar. Vi är ute och pratar med såklart de som vi har pratat med tidigare som följer och som tycker detta är spännande. Och man ser att en fas 2B-studie var någonting som intresserade partners, en fullrekryterad fas 2B-studie med en tydlig tidsplan framåt, är någonting som är väldigt intressant. Så att det är någonting vi kommer att fortsätta med. Vi har ett par events nu framgent, till exempel Nordic Life Science Days inom kort. Det är Bio Europe och sen så fortsätter det med ett par direktkontakter och ytterligare events under våren. Så det handlar för oss mycket om att linea upp dem, att förbereda partnerna på att ja, men där kommer data, men också att beta av vissa av de faktorer som kan vara ett go eller no go, så att vi inte bygger fel förväntningar på vår tid och deras tid, men så att när data kommer så ska de vara redo att adressera det och egentligen kunna ta nästa steg så snabbt som möjligt. Hur ser marknadspotentialen ut? Ja, men det är ju ett enormt bortsett behov som finns här. Det finns otroligt många patienter som lider och man har väldigt mycket av det här terapeutiska gapet. Man har sjukgymnastik och smärtstillande preparat. Sen har man en liten del som får genomgå steloperation eller diskproteskirurgi. Så hela den massan däremellan lider idag utan effektiva behandlingar. Ska man prata i siffror så tittar man på våra huvudmarknader som är USA, Europa och framförallt Japan då, så ligger man på en incidens årligen på ungefär 11,5 miljon patienter som insjukna. Och sen har man en ganska stor del som då lider sen tidigare. Ska man titta på adresserbar marknad, vilka av de här patienterna kan vi faktiskt behandla i ett första läge, så ser vi att någonstans runt 30% av de här patienterna är direkt lämpliga för vår behandling. Också där vi ser att vi har störst potential att få en tydlig smärtlindring. Hur ser konkurrenssituationen ut? Ja, men jag skulle säga att konkurrenssituationen för oss handlar primärt om andra forskande bolag. Det finns idag inga läkemedel på marknaden som är sjukdomsmodifierande på det sättet som vi vill vara. Men tittar man på andra forskande bolag så är det stamceller som har varit det som man har forskat på länge. Och då är det framförallt ett australiensiskt bolag som heter Mesoblast som genomförde en fas 3 i USA där de misslyckades med att nå sin primära endpoint. Men håller nu på att ha diskussioner med amerikanska myndigheter för att starta om en studie. Det som jag ser som den stora fördelen med Stables behandling är, alltså det är enkelheten, det är en singeladministration av en liten molekyl med en bra stabilitet, en bra säkerhet. Vi har en mekanism, just den här bindvävsomvandlingen som jag pratade om, som är väldigt robust. Vi har sett den i våra prekliniska studier, vi har sett den i vår första kliniska studie och vi känner oss väldigt övertygade att vi kommer att se det i vår nuvarande fas 2B-studie. Så att det är en väldigt tydlig koppling mellan vad läkemedlet uppnår och den potentiella effekten då som vi hoppas kunna visa i denna studien. Medan stamceller är lite mer diffust. De gick ut med visionen om att göra disken ung och frisk igen. Man skulle liksom föryngra disken. Det har de inte lyckats visa. De har visat en viss smärtlindring, men lite grundkonceptet har de inte lyckats bevisa. Avslutningsvis här, varför ska man investera i Stable Therapeutics? Nej, men jag skulle väl säga att det är ett par faktorer. Det är dels den befintliga molekylen som gör att det är en mycket lägre risk för biverkningar. Både i pågående studier men också i kommande studier. Tittar man på fas 3 så är det en hel del fas 3-studier som läggs ner på grund av biverkningar. Den risken finns inte i Stable på det sättet. Vi har också inga problem med uppskalning till exempel när man ska tillverka läkemedel både för större kliniska studier men också för kommersiell lansering så ser man inga problem med det. Logistiken är inga problem, man har en stabil produkt. Sen har vi ju en fas 2B-studie. Vi har kommit ganska långt i vår utveckling. Vi har den fullrekryterad vilket betyder att den operationella risken i bolaget är borta. Så ska man titta på de här faktorerna så för att vara ett läkemedelsbolag som alltid är ett högriskprojekt så är det många faktorer som talar för att det här kan fungera. Det finns många faktorer som talar för att det är inte så hög risk för att det här misslyckas på grund av biverkningar. Och det hela gör ju att vi blir väldigt intressanta för partners och det är väl egentligen nästa steg som blir liksom den värdehöjande steget framåt som är det största är ju såklart när vi får resultat. Men det betyder också att vi redan nu kan föra väldigt mycket spännande diskussioner. Så att tittar man på
på värderingar på bolag så är det klart att det är många bolag som är väldigt lågt värderade idag. Men jag tycker att Stable har väldigt många saker på plats som gör att det kan vara en relativt trygg investering i dagsläget till en väldigt låg värdering. Stort tack Andreas för att du tog dig tid att komma hit och jag önskar dig all lycka framöver. Tack så mycket, kul att vara här.